Hej, jag heter Peter Karlsson och är kommunikatör på Fysioterapeuternas kansli. Och det här är? Laila Abdalla och jag jobbar dagligdags som internationell sekreterare på Sveriges Ingenjörer. Men nu så har du en speciell roll under Fysioterapeuternas kongress som är i november. Just det. Om kongressen väljer att välja mig till mötesordförande så kommer jag tacksamt att ta emot detta uppdrag. Och vad innebär det då att du kommer vara, om du blir kongressordförande? Vad innebär att din roll kommer vara under kongressen? Min roll under kongressen, det kommer att vara att leda kongressen, fördela ordet och vara den som håller i klubban när beslut fattas i olika frågor. Så du kommer helt enkelt vara den trygga hand som ser till att allt går i rätt ordning också enligt de stadgar som vi på fysioterapeuten har? Ja, jag hoppas att jag kommer kunna leda det med en trygg hand. Men jag är också öppen för ett bra mötesklimat där naturligtvis alla ska ha möjlighet att ställa de frågor och diskutera det som behövs göras på kongressen. Vi har ju 4-åriga mandatperioder i fysioterapeuterna. Det innebär att kongressen i november 2016 beslutar om de 4 nästkommande års verksamhet. Inte i detalj, men anger inriktning och färdriktning. Så det innebär att kongressen tar beslut för perioden som sträcker sig från 2017 fram till 2020. Och det står också i stadgarna att det är uppgiften från kongressen att ange inriktning. Men sen kommer ju också kongressen ta beslut om motioner och propositioner och val av förbundsstyrelse och lite andra val. Motioner och propositioner, vad är det för någonting? Ja, motioner är sådant som varje enskild medlem har möjlighet att skicka in som ett förslag för hur förbundet ska jobba de närmaste 4 åren. Propositioner är sådana förslag som kommer från förbundsstyrelsen och som innebär att de lägger fram förslag på vad man ska jobba de närmaste 4 åren. Och propositioner och motioner brukar man behandla tillsammans så att man hittar ett bra sätt framåt för de närmaste 4 åren. Och till kongressen som är i november, och det är den 19-20 november så kongressen hålls på Quality Hotel Friends i Solna. Vi har fått in 30 motioner och förbundsstyrelsen kommer att presentera 3 propositioner. Hur tycker du att delegaterna, det är 85 personer som har valts som ombud på kongressen, hur ska de förbereda sig på bästa sätt? Ja, framförallt så måste de ju läsa kongresshandlingarna när de kommer, och de, vad jag förstår, kommer att finnas senast den 1 oktober på webben. Och sen är det ju väldigt viktigt att man förankrar och diskuterar frågorna både i distrikten och i de olika sektionerna. Och att man både styrelsen och enskilda medlemmar tar ansvar för att diskutera och kanske bestämma sig över hur man ska besluta i olika frågor. Så att det inte bara ligger på kongressombuden att jobba med fram olika beslut. Just det, så läs kongresshandlingarna som kommer finnas tillgängliga på webben senast den 1 oktober och även kommer skickas hem, eller om du redan fått dem i brevlådan. Och allting kring kongressen finns också på webben och läggs ut fortlöpande. Mer information: www.fysioterapeuterna.se/kongress2016. Så ses vi i november, Laila. Ja, vi glömde en sak bara. Och det var kongressskolan. Just den, det. Den var väldigt viktig också att Absolut, berätta om. Oerhört viktig. Ja, och det är ju så att det brukar vara väldigt krångligt det här med kongresser och alla olika termer man använder sig av och så. Så att det kommer även att finnas med bland handlingarna en kongressskola där ni kan läsa in er på vad allting betyder, som man brukar säga på en kongress, så att det är viktigt att läsa in även dessa handlingar. Då ses vi i november. Tack så mycket.